Vänta, är vi med? Det var den där espresso jag drog med. Var det du? Ja. Ja. Men varför tar du en espresso? Du skiter ner i hela jävla... God morgon. God morgon! Nu vet ni vad? Idag så, eller idag säger jag, men i helgen så ska vi ha en övernattning. En härlig helgen. Mini-weekend. Exakt. Till Vimmerby. Ja. En natt bara. Ja. Vi ska till Vimmerby och ha en mys-weekend, vi tre. Ja. Vi ska dricka lite bärs, vi ska bo på fint hotell. Ja. Jag kanske kommer krama Lukas på morgonen. Vem vet? Ja, det kommer jag uppskatta, kan jag säga. Ja. Men då, liksom, då vill man ju vara lite fin. Lite extra fin när man ska bort på weekend. Har du sett på det här? Funkar det här? Nej. Det är inte för mig heller och inte för Karla heller. Ska vi gå och hitta någonting? Jag tänker så här. Jag vet att det finns ett ställe lite längre fram här. Jag har sett att de har en fet motorcykel i deras fönster och därför har liksom tittat in hos dem. Det är som typ Jockes kött och motorcykel och klippotek. Och thai-mat. Vi är så igen. Ser bra ut. Tja. Kan ni göra något bra med Jonas skägg? Det är lite för långt nästan för att man ska kunna göra... Fixa till det nu, va? Då tar man ner den lite grann, sen får vi lägga det. Ja. Sådär vill jag se ut när jag går härifrån. Jävlar vilken sexig jävel. Sådär. Ja. Det där är jag om 2 timmar. Det är ju i så fall om vi tar ditt hår på huvudet och så limmar vi dit där. Skulle du kunna lösa det? Kan man göra. Ja, så är det. Men du, det där skägget alltså, jag hade i alla fall dött för det alltså. Fy fan vad ja, grabbar. Vi är färdiga. Nu ser jag inte ut att vara 40 längre, utan nu ser ut att vara 35. Ja. Kärlek. Det är ju fint. Vad tycker du då? Ja, jag tycker jag är sura. Bästa kunderna någonsin. Ja. Jag hörde att det sa han förut till mig. Ja. Är det så? Absolut det bästa. Nej, men på riktigt, det här var grymt alltså. Kolla på det här. Jag har inte så lycklig när jag klipper mig på något sätt. Jag är så här. Ja, men man känner, man blir som en ny människa liksom. Man känner ju det här vi gör varje dag. Vi ska till Vimmerby helgen. Då vill man vara lite extra fräsch. Ja, men det är vi. Nu ska vi gå och fixa lite fina kläder. Nu är det dags att prova lite... Fina kläder. Ska vi köra lite schysst catwalk-montage kanske? Ja, lite boom. Vi är på Emrys utförsäljning. Okej, exakt. Vi gör det. Vi kör en catwalk. Ja, det gör vi. Det blir nice. Följ med. Yeah. Nu har vi valt våra outfits. Vi har fixat håret, skägget, outfit, skägget. Ja. Vi är redo för att åka till Småland. Ska vi gå till Småland? Det gör vi. Nej, men du, vet ni vad? Jag har faktiskt en liten överraskning imorgon. Spännande. Vet du vad? Vi syns imorgon bitti, gör vi. Vi syns imorgon bitti. Ja. Hej! God morgon igen. Ja. Det är ju inte morgon för er, för vi tror att vi ska åka Kalles bil ner, men... Icke så Nicke, vi har den här rackan. Hur fett kommer inte det bli? Nu ska vi hämta Kalle här. Får vi se vad han säger. Tjena Kalle! Vi tar inte din bil idag. Vad är detta nu? Han är en fet bil, va? Vad är detta nu? Fan vad fet. Den är grym, va? Fan, vilken god frilla du har. Ja, ska vi se vad Lukas säger om detta? Där står han ju! Hallå! Vad fet bil eller? Det är fan bästa att heta! Dagens överraskning! Kolla takhöjlen, man sitter så jävla gud. Man sitter, det är ju typ som sådana de har i Jurassic Park. Ja, man bara stegar för att gå in i det. Ja, då var vi framme. Jajamän, då är vi i Vimmerby. Ja, exakt. Rosa hotell. Tillande folk. Kan du rikta sångkolen? Jonas? Ja. Tja. Hej. Nu är vi framme. Vilken fin. Vad fin det var. Fin. Men de måste renovera sen du är. Ja, men här. Aj! Fick that shit. Nu har inte vi pratat någonting, men nu är vi alltså på ölbryggeriet här. Och. Vi ska skriva in oss och så får vi se vad som händer.
Och det här är ju när man gör ett hopp fram. Nu har vi fått en liten genomgång här. Jag vet inte vad man menar med det. I en sån här tunna så var det bara 18 000 liter bärs. Så jag måste dra nu, grabbar. Ja, vi måste ju göra vår plikt och smaka på ölen. Här luktar det. Ja. Kom nu ska vi in här. Känn vad det luktar. Ja. Sätt näsan mot skärmen och så luktar ni så här. 1, 2, 3. Lukta. Där. Åh, här känner ni? Inga vanliga besökare får gå in här. Nej. Och så kollar man på oss. Det är vi som är väldigt speciella. Inga vanliga här inne. Jag kan ändra smak på ölen. Gör det. Har du redan druckit eller? Vad sa du? Ta en smak då. Skål! Jättegott! Det är fan väldigt gott! Mer! Mer! Ge oss mer för fan! Så där, vi har druckit bärs nu. Ifrån såna här tankar. Mer bärs! Alltså, det är 18 000 liter i en sån. Nu ska vi alltså till, om det är lite flummigt så är det bara för vi går runt till nya tankar. Nej, det är helt fel. Är det lite flummigt så beror det på det här. Ja, det är lite flummigt. Vi ska in och testa på lite andra tankar. Det är tydligen någon annan malt eller något. Här. Fan, det var ett riktigt bra jobb alltså. Nej, utan det ska ligga här. Ja, Kalle. Färska rölen sådär, det får du inte. Oj, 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 vad god den var. Har du tankarna när du dricker rölen? Får man ta mer? Får man ta? Hit rölen, sa jag. Nu ska vi vidare till nästa tunnel. Men du, alltså vad fan, vi har slagit bort Kalle nu. Har du sett honom eller? Han är kvar i rummet nu eller? Är han... Kalle, nej! Vi har pratat om det. Du har öl här, för fan. Nu, för fan. Nu. Ja, vi går vidare till nästa. Det är jättegott. Kan du, nej, vad fan, jag har sagt till dig. Sluta nu! Helvete, den får du. Tack. Oj då, det här kan gå riktigt illa. Det... Då var ölprovningen kvar. Klar. Vart är Satan? Ja, baby! Kom tillbaka. Ja, kolla, hej! Ja, du får komma och lyssna nu. Vi har fått Satan här. Vill du ha dejt med mig, Kalle? Ja. Nu är det alltså så här att vi ska prova ännu mer ölsorter. Det är nice. Det blir bra det. Det ska bli jättekul. Och så där, nu är det morgon. Yo! Nu är det så att det är morgon och vi är... Som vanligt ska Jonas bajsa innan vi åker. Jonas! Ska vi säga hejdå här eller? Ja. Ha det gött. Ha det bra. Ja, nej, tack. Hejdå. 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 Då är vi hemma igen i vår kära Göteborg. Vi har haft jätteskoj. Än en gång har det blivit en jävligt spretig vlogg. Men... Det är ju för jävla mycket flängar överallt. Ja, det innebär att vi har jävligt kul då. Vi har inget emot att flänga, så länge det är roliga grejer som händer. Flänga kul, så att säga. Ja. Det är ju roligt att sätta oss och käka lunch. Ja, nu ska vi dra och sätta oss och käka lite lunch och svara på lite mail, såna här roliga grejer. Ja. Vuxenpoäng, ja. Tack för att ni har kollat på det här avsnittet. Tonight. Together we go to a city where there's no bed. Beverly, take me away. Love is forever with you.